Ann heter jag och detta som jag gärna pysslar med på min fritid är dynamiskt skytte. En otroligt rolig sport. Så till det viktiga. Varför ska just jag av alla sökande få komma med på Fjällräven Polar? Jag tycker ju till som precis som alla andra att det verkar vara världens häftigaste grej. Att det är storslaget att få möjlighet att vara med på den här och se det här otroliga landskapet och det vackra som det har med sig. Och dessutom få göra det med hjälp av hundarna. Det är verkligen sjukt häftigt. Min motivering då till att jag ska vara med, det är att jag fyller 40 till sommaren. Och ofrivilligt så får jag erkänna att jag har en 40-årskris som kommer smygande. Jag har tänkt mycket omkring det här på vad jag skulle vilja göra i samband med min 40-årsdag. För att ja, få ut någonting vettigt av det. Jag skulle vilja göra någonting som är utmanande. Någonting som där jag kan använda mitt framåtdriv och min envishet och få ut lopp för min glädje för nya och spännande saker. Jag vill också att det ska vara någonting som är lite småslaget. Någonting som inte alla i min närhet har gjort eller någonsin kommer att göra. Och jag vill också att det ska vara någonting som jag känner mig stolt över. Stolt över att ha deltagit och stolt över att ha genomfört. På förhoppningsvis ett ganska bra sätt. Och så vill jag såklart ha jäkligt roligt. Får jag möjligheten att vara med på det här otroliga äventyret så kommer jag verkligen lägga ner hela mitt hjärta och min själ i att få en så otroligt rolig resa och ett äventyr som jag bara kan. Och inte bara för mig själv utan givetvis för resten av gruppen som åker med. Det är få dagar kvar. Jag ska göra det jag kan för att samla röster. Och jag kommer hoppas in i det sista att jag är en av de utvalda från Sverige som får vara med på Fjällräven Polar. Så, tack så länge för mig och förhoppningsvis på återseende.